Okej, det här är sagan om den ensamma grodan. Okej, grodan var jätteensam. Han visste inte vad han skulle göra. En vacker dag så träffade han en svan som frågade om han ville följa med på en liten flytande tur över vattnet. Och de åkte iväg, eller svanen satte på sin motor och skjutsade iväg grodan en bit. Ja, de flöt runt där i vattnet och till slut så kom den örn. Örnen var väldigt snabb och han var snabbtänkt och smart, så han bara störtade ner och tog tag i grodan och flög iväg. Och svanen, han var ju ganska så svag och så, för han var ju trött efter att ha bärit runt på den där grodan hela tiden. Så han orkade inte flyga efter örnen. Så man skulle kunna säga att sagan slutar så, att grodan blir uppäten av örnen. Men nu är det här en saga för sådana som inte tycker om dåliga slut, så den kommer inte sluta så. Det var själva verket var örnen som ville rädda grodan från svanen, för att svanen var ond. Svanen hade egentligen förvandlat sig, för han var egentligen en elak häxa. Eller nej, förresten, han var en elak trollkar. Trollkaren hette Bertil, och Bertil hade förvandlat sig till en svan. Sen så visste han inte, örnen visste ju om att han förvandlat sig till en svan, så han hjälpte ju grodan därifrån. Sen när de var uppe i boet, i örnens bo, fick han stanna där tills örnen hade förintat svanen. Förinta, jag säger så eftersom att man ser döda i barnsagor. Han slog honom, tror jag. Och sen så kom han tillbaka och då hade grodan hoppat ner till sin lilla boning igen, till sin familj och så. För han hade en familj, men han hittade inte den förut. Det var därför han var ensam. Och då slutade det lyckligt i alla fall. Så snipp, snapp, slut, så var sagan slut.